Här möter vi två stycken 14 poäng där Jessica Åberg och Louise Palme som sätter den här gängen på. Men det är Stina Nilsson som får den bästa fasen från Anton Storff och rycker upp regeringen fram. Det är insidan nere på förut, nästa då är det borta. Det är som långt ut emot samtomna. Och då tappar hon hela vägen ner. Och vänder oss på tredje platsen sen då. Ja, precis. Håber upp på tredje platsen. Moa Henriksson på fjärde platsen. Men kolla här framme, Stina Nilsson. Palmqvist är nu i kapp och försöker markera. Då kommer de att markera på insidan och ta sig förbi där också. Hitta luckan på insidan, Johan. Hotade på yttersidan och vek hon in på insidan. Bara. Och avklar ner en svart. Det går fram igen. Ja. Tappar hela konceptet. Samtidigt som Louise Palmqvist går ut på sista varvet i tredje då. Ja, på väg att bli kundsvänger också. Hon har stian koll bakåt. Hon är rutinerad. Ja, så får hon jätteklass samt mig då, men det är ju utan att det är problem. Det känns rätt att hon ger upp. Med 750 Jessica Åberg som kommer att komma på 19 poäng. In på tredje passen så har vi Stina Nilsson.